Att bygga bostäder handlar om mer än att erbjuda våra kunder ett hem. Det handlar om att skapa ett bättre samhälle. Med tradition och innovation bygger vi både hus och lägenheter i trä. Och sedan 1927 har vi etablerat oss på ett flertal orter i Norden. Just nu undersöker vi hur augmented reality kan bli en del av vårt arbetssätt. Med denna teknik är det möjligt att visa och interagera med tredimensionella ritningar. Resultatet blir att digital information och verklighet smälter samman, vilket gör att man alltid har tillgång till rätt information vid rätt tillfälle. Arbetsmetoderna är fortfarande i utvecklingsstadiet, men här finns stor potential. Vi ser fram emot att ta vara på möjligheterna och forma framtidens boende. Som företag så har vi inte möjlighet att stanna upp en minut i vår forskning och utveckling, utan vi i OBOS måste hela tiden utvärdera nya digitala lösningar och tekniska innovationer. Med den nya digitala tekniken så sammanstrålar verkligheten och det vi gör digitalt. Det ger oss väldigt bra förutsättningar för att kvalitetssäkra vårt arbete i alla led och kommer också leda till att vi kan sänka våra kostnader i projektering och tillverknings- och montageskede i vårt företag. Vi driver det här projektet inom Vinnovas vinnväxtmiljö Smart Housing Småland, som är en viktig part för oss i vårt utvecklingsarbete. Där har vi möjlighet att samverka, nätverka med kompetenser i den här regionen på ny digital teknik. Jag tror verkligen på AR-tekniken. Den kommer att förändra våra medarbetares vardag, som innebär att vi kommer att ha jättebra möjligheter att kvalitetssäkra vårt arbete på ett helt annat sätt än vad vi har idag.